Hallå, hallå, där ute. Whiskyälskare. Och? Blendälskare. Idag blir det blends. Yes. Skotsk blends. Som är ganska stort. Ja, det är majoriteten av all whisky som släpps, eller som säljs. Ja, man glömmer bort det, ja. Eftersom vi fiskar i, simmar i liksom single malt vatten liksom, ja. Så glömmer bort hur fan stort det är med blends. Över 90% av all whisky som säljs, ja, är ju blends. Ja. Och vi, det är inte så vanligt, vi brukar inte så ofta ha blends på Whiskey Tower. Det är ganska sällan. Vi har oftare rom eller, ja, gin eller, ja, någonting annat konstigt, tror jag. Nej, det är inte konstigt, men alltså något annat. Men just blends har vi inte gett oss in i så speciellt. Nej. Mycket. Och det är dumt. Det är dumt i och med att det är majoriteten av allt som, ja, säljs egentligen. Men ja, det är, vi försöker göra en liten ändring idag på det. Ja, spännande. Det tråkiga är ju för sig då att den blend vi ska prata om idag, då kan man inte ens köpa på bolag i Sverige. Då var det den då. Ja, nej. Men tax free och i utlandet finns de här. Ja. Vi ska prova tre olika Hankey Bannister. Mm. Vilket i och för sig är lite konstigt att det inte finns i Sverige. Okay. Därför att Hankey Bannister ägs av Inverhouse. Mm. Och Inverhouse är Old Pulteney, Balblair, Anok, Speyburn och Balmenach. Mm. Balmenach finns ju inte som single malt, men de andra fyra finns ju på bolag i Sverige genom Tomp. Ja. Så det är konstigt att inte de har tagit en Hankey Bannister också. Kanske kommer. Ja, spännande. Jag har aldrig provat Hankey Bannister. Så alla de där finns, malterna finns ju med här. Ja. Plus någon grain då. Jag tror inte de äger något grain distilleri, så vi köper dem väl in någonting då. Mm. Ska vi börja? De har ju dels Original som är en nasare. Okej. Okay. Och så har vi 12-åring. Och så har vi en 21-åring. Det var ett ganska stort hopp där. 21-årig blend. Det är inte dåligt, tack. Nej. Det är fan inte vardag man dricker. Nej, herregud. Jag tycker det är lite roligt. Det är kul att vi provar blends. Ja, jag tycker också det är spännande. Ja, vi börjar väl då med nasan. Ganska snäll. Det är ganska grainigt där. Det måste man ju säga. Det här är mycket grainigt, ja. Ja, det är det absolut. Otroligt snäll. Alltså det här är ju en blend. Och då, ja, vi pratar blend och tänker blend. Då, ja, då är det så här de smakar och det här doftar. Men det här är ju liksom, det här är ju varken sämre. Men jag tycker, om du har en doft, det finns faktiskt en del ek igen i bakgrunden där. Jo, det gör det. Absolut. Det är ju en whisky. Så att det luktar ju whisky. Det gör det. Ja, det är en ek. Det finns vanilj. Det är honung. Kanske lite blommigt där. Men så har ju den här mandelkubbstonen då, som är liksom grain, tycker jag. Det är lite mandel. Mandelmassa. Den är, smaken finns ju där, den är god, men den dör på en gång. Så att den är ju väldigt, jag förstår att det är insteget. Absolut. Insteget, det här är ju liksom samma som Famous Grouse, ja, eller vanliga Grants, eller, ja, Johnny Walker Red Label. Jag skulle nog säga att det här är snällare än många av dem, alltså i, ja, sin ton. Alltså den här skulle jag direkt, om det här, nu finns ju inte den här på Boa i Sverige. Nej. Men på ett schysst pris, jag menar, drink. Ja, jag tänker det måste drink, ut, drinkar jag. Ja, det måste vara perfekt i det. Ja, det tror jag. Helt klart. Men sen torvan, då tycker jag har hänt faktiskt en hel del, skulle jag vilja säga. Okej. Okay. Jag har provat de här tidigare. Ja, nu blev det lite intressantare. Men... ja, eller hur? Det blir det ju. Här är inte alls oävet. Mer parfyming blir det också. Betydligt mer ek, betydligt mer karaktär, betydligt mer djup. Mm. Finns en, jag tycker det finns en viss pondus i den här då. Det gör det. Man känner ju det är betydligt mer malt här. Ja, det är det. Det är det absolut. Eller så är det bättre grain. Mm. Ja, jag vet inte. Men den är, det händer lite mer, absolut. Alltså, otroligt snäll. Ja. Bägge två är ju... Men blend ska ju vara snäll. Det är det de är gjort för. Ja, men alltså, man ska ju tilltala. Vilken blend som man håller på
ryggraden håller på att hoppa ur liksom, och nackskinnet reser sig, va? Och att det inte är bra. Men det här, ja, den här är liksom så snäll och oförärlig på något sätt. Det är ju bra, och jag tycker nasan är också oförärlig, och den gör inte alls ont att dricka. Nej, ingen av dem. Nej. Men ja, den här liksom, den här ska inte jag skämmas och bjuda vem som helst på. Nej, absolut inte. Jag menar, det här tycker jag, alltså det är fullt, det är lika bra som Dewars 12, vilket jag tycker är en riktigt bra blend. Absolut. Nej, det håller jag med. Mm. Men 21:an. Det här tycker jag är riktigt bra faktiskt. Mm. Det här är lite det här är lite äldre. Den här är lite mer pondus. Alltså den här, det här är mera malttoner och ja, det man liksom är van med som maltälskare liksom. Skulle du slänga in den här i en blindprovning med malter, så är det jävligt många som ska bli lurat. Absolut. Mm. Här har du mer smak. Längre eftersmak. Det är mer ekigt. Den är lite tyngre. Vet du vad jag lovar i den här? Hey. Det är säkert en liten del rökig whisky. Det skulle jag kunna tänka finns med. Jag tycker det finns en ganska... finns en klart rökig ton igen. Ja, det är en liten försiktig del där. I eftersmaken så kommer det fram liksom en ganska... inte liten rökbuff, jag tycker det kommer fram en ganska rejäl rökbuff. Ja. Som säkert förstärks i och med eken, men jag är övertygad om att det finns ek. Eller rökfisk. Jo, det gör det, absolut. Det gör det. Och jag undrar om det inte finns en pytteliten ton rök i whisky-torvan också. Det gör det säkert. Jag menar, det här är ju en rejäl blandning. De har ju tänkt efter ordentligt. Ja. Nej, jag håller med dig. 21:an är ju bäst. Det är bara så. Och sen har vi 12:an och så vidare. Ja, i det här fallet så är det ju säkert pris och ålder relevant. Ja. För att det blir ju bättre. Det är bara så. Ja, det är klart att det blir. För är det 21 år, då är även grainen 21 år. Ja. Nej, det är ganska stort hopp emellan de ytterligheterna här. Alltså. Ja, jo, det är ganska kul när man liksom doftar det. Ja, det är det. Ja, det är rejält. Det blir ett rejält hopp. Alltså. Så att, nej, visst. Jag tycker det är lite kul att prova lite blends, så jag skulle gärna vilja att vi grottar ner oss lite ner framöver kanske och prova lite blends framöver. Mm. För den har vi ju inte ens rört, den världen. Nej. I stort sett. Nej, vi har provat single malt och lite grain. Ja, single malt, lite grain och en massa andra konstiga spritsorter. Ja. Men vi har ju liksom inte... ja. Vi har hela... Calvados har vi provat. Ja. Men vi har nästan kunnat prova mer Calvados än blends. Ja. Jag menar, vi har nog provat mer Calvados än blends. Så är det. Ja, men det var lite kul att du fick chansen att prova det här, tycker jag. Tycker jag också. Här är lättrucken, trevlig. Det är så enkelt. Det är bara att dricka och njuta. Skulle den här original finnas i Sverige för 200-230 spänn? Ja, då ska jag kanske köpa den och jag drinkar på. Ja, absolut. Håller med. Det är inte alls, tycker inte alls en OR. Nej, det är absolut. Det är ingen sensation, men den är väldigt snäll. Den är fantastiskt snäll på den och på alla sätt och vis. Ja, det var Henke Bannister, 3 stycken. Jag har gjort det också. Ja, är nöjd? Japp. Slandjö.